Väldigt småtal uttrycker man också i grundpotensform. Och då har vi ett nytt sätt att anteckna det här att vi får ett litet tal. Och det är det att vi har en exponent, men vi har ett minustecken framför exponenten. Så 10 upphöjt till minus 1. 10 upphöjt till 1 är ju 10. Men i och med att det är minus 1 så handlar det här om en tiondel. Och en tiondel är ju 0,1. Så på det viset får vi ett litet, ett mindre tal när vi har minus framför den här exponenten. Så 10 upphöjt till minus 2. Då har vi 10 i kvadrat, är ju 100. Men eftersom det var minus 2 så kommer den där 100 ner i nämnaren och vi har en hundradel. Och en hundradel som decimaltal är ju 0,01. 10 upphöjt till minus 3. 10 upphöjt till 3 är ju 1000. Men eftersom det var minus 3, den här exponenten, så får vi en tusendel. Det vill säga 0,001. När vi nu jämför den här 10-potensen med decimaltalet, så ser vi en ganska enkel grej där. Exponenten motsvarar precis antalet nollor, om vi räknar heltalsnollan med. Och det här gör att det är ganska lätt att hantera de här negativa exponenterna när det gäller 10-potenser. Exponenten anger precis hur många nollor vi ska placera dit före den där ettan. Och decimaltecknet kommer ju alltid efter den första nollan att vi får 0, någonting. Och när vi då ska uttrycka småtal med hjälp av grundpotensform då med de här negativa exponenterna. Så om vi till exempel har 3,2 gånger 10 upphöjt till minus 2. Så eftersom det är 10 upphöjt till minus 2 så betyder det att det handlar om ett litet tal. 10 upphöjt till minus 2, det var ju en hundradel. Vi får alltså 3,2 dividerat med 100. Och det där att dividera med 100, det har vi ju gjort förut. Det är att flytta decimaltecknet ett steg för varje nolla så att det blir ett mindre tal. Det vill säga förbli trean och sen förbli tom plats som ger en nolla. Så vi får 0,032. Det här blir lite jobbigare om vi har en större exponent, eller alltså den här absolutbeloppa exponenten, en mindre exponent de facto eftersom den är negativ. 5,81 gånger 10 upphöjt till minus 6. 10 upphöjt till 6 är ju 1 miljon. Och eftersom det här är 10 upphöjt till minus 6 så får vi 1 miljondel. Så vi får 5,81 miljondelar. Och igen. När man dividerar med 1 miljon betyder det att för varje nolla i 1 miljon flyttar man decimaltecknet i 5,81 ett steg. Och vi får 0,000581. När vi nu tittar på de här så ser vi att 3,2 gånger 10 upphöjt till minus 2. Det blev som decimaltal med 2 nollor i början. Medan det där 5,81 gånger 10 upphöjt till minus 6. Det blev ett decimaltal där med 6 nollor i början. Och samtidigt blir det automatiskt det om man skulle helt enkelt flytta. I första fallet flytta decimaltecknet i 3,2 två steg så att det blir ett mindre tal. Så ser vi att det blir just 0,032. Och i 5,81 gånger 10 upphöjt till minus 6 flyttar man decimaltecknet 6 steg så att det blir ett mindre tal. Då får vi just det där som vi har där med 6 nollor i början. Så det blir faktiskt så att den negativa exponenten är precis antalet nollor i början. Ingen skillnad hur många decimaler den där koefficienten har. Och det är faktiskt en så lätt regel att jag tycker att det lönar sig att lära sig den utantill. I och för sig är det ju bra att kunna flytta decimaltecknet också och så här. Men det här är ju en väldigt, väldigt lätt regel. Ska vi nu ändra åt andra hållet? Vi har ett utskrivet litet tal och vi ska skriva det i grundpotensform. Då plockar jag de där gällande siffrorna där från slutet. Vi har 7, 9. Men det ska ju bli ett tal som är mellan 1 och 10. Vi måste alltså
sätta decimaltecknet däremellan och vi får koefficienten 7,9. Och sen räknar vi nollorna. Där är 7 nollor. Negativa exponenten är ju antalet nollor, så det blir gånger 10 upphöjt till minus 7.